Den för polismord dömda Annika Östberg kom tidigt igår morse till Sverige i ett specialchartrat plan från New York till Örebro. Så här berättar Annika Östbergs mamma, Maj-Britt Tillery, om frisläppandet. Det första hon säger när jag svarar, nu har jag kommit hem, säger hon. Och det var ju helt underbart att höra. Hon säger hem? Ja, nu har jag kommit hem, säger hon. När du träffar henne, vad händer då? Ja, det vet jag inte. Vi såg där och bara kramar varann, kan jag tänka mig. Vad kommer du att säga till henne? Jag kommer att säga, ja, jag säger väl som du säger på Nobelpristagarna, äntligen. Vad tror du att det gjorde att Annika släpptes just nu? Därför att Kalifornien håller på att gå bankrutt. Så det är helt enkelt bara rent, det är rent praktiskt, politiskt. För de har ju släppt så otroligt många fångar. Du har aldrig genom åren förlorat hoppet? Nej, det har jag inte gjort. Jag är inte sån. Jag tror att en vacker dag så kommer det att hända någonting här.